Jonathan, de är här va? Och sen är det Martin och Emil, samma pola. Nästa pool, Dieter, Jonathan, Tossen och Frasse, Jonas, Peter, Hultan och Johan, Frida och Joakim, Hampus, Fredrik, Adam och Karl. Alla är här va? Inga som saknas. Adam och Karl är här också. Tempo mellan matcherna, inget sackande, utan gör det ni ska spela vidare. Vi startar 9.00 exakt. Plan 1 är på det hållet. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i hörnet. Kör vi åt det hållet då? Vad sa du? Vi kör åt det hållet. Det är svårt att säga någonting annat just nu. Det är ju inte Kalmar där. Jag vet inte vem som är det där. Frågor? En sak som brukar dyka upp. Det här är en allround-tävling. Så semi är ettan mot tvåan i respektive pool. Ingen pickning eller sånt. Så att vi har stängt den frågan om det dyker upp sen. Det gör vi. Det är den andra poolen. Ettan i pool A mot tvåan i pool B och vice versa då. Semi. Yes. Trea till sjua möter varandra åt över i placeringsmatcher innan semifinalerna. Ja, men de... Samtidigt. Nej, men samtidigt. Ja. Har vi inte riktigt med planer till det? Vi har sex planer uppe. Sex planer uppe. Sju planer borde behövas. Ja, men då... Juniorerna bryts ut, hörde jag. Vi har ytterligare en plan i värsta fall. Men juniorerna bröts ut och skulle spela en separat... Ja. Kan det gå samtidigt som finalen? Samtidigt behövs det sju planer i alla fall. Ja, vi kan nog skramla fram en till eventuellt. Men medan final- och bronsmatch pågår så är andra från eller. Just det. Bronsmatch. Ska vi ta den också? Ja, det gör vi. Någonting mer? Ja. Bra, du nämnde där bronsmatch också, ja, precis. Den skulle du kunna... Det kommer bli planer över för juniorerna, kör vi under tiden. Men som sagt, håll tempot uppe. Det är det viktiga. De ligger här. De här, vi lägger de här, så har ni koll på dem. Var det A här och B där eller? Grupperna, vilka planer? A där, B där. A plan 1 till 3. 1, 2, 3, A. Resten där borta. Måste du göra några kast, Jonas? Japp. Det går där. Japp. Ja, jag vet. Ja, men det är ju jävla bra. Det är viktigt att vi ska vara på normalt. Vi ska vara där, ja. Du får ju inte kasta mig back. Så att plan grupp A. Är med oss våra grejer? Blir då Anders och jag mot Daniel och Johan på plan 1. På plan 2 spelar Niklas och Jonas Karlsson Värnamo mot Simon och Jonathan. Plan 3 här spelar Thomas Jonasson, Micke Sävgren mot Martin och Emil. Ja. Så vilar jag alltså då lag 4 va? Det var Palpin och Palle, ja, precis. Finns inga långärmade. Ja, det är jobbigt, Peter.
på slutet är det lite. Jag var ju med på Kalmar Open bara. Den gick ut då. Den stannar där inne. Det gick inte där. Var det ut? Nej, det kommer in så här. Jag ska som en studsa över den här muffling. Klockan är 9 nu. Lycka till. Det spelar roll att det ska vara.
Måste man skrika det när den går? Men när du ser att den är ute där bak och pekar du ut så ser vi. Det blir vinkare. Start. Lite sen i serven, Martin. Du får lite sen i serven. Jag har sagt kasta, då börjar du dra och sen lägger du. Så du kan börja dra den på ett.
Det är bra, det blir bara en alla. Dömt samma, Jonas. Ja, det är så väldigt konstigt. Ja, det är så.
Vackert Johan. Du ska ju safe på en. Du ska ju safe på en. Ja, yeah.
putt, Emil. Nej. Alltså det blir så begränsat under sommaren så kan man liksom som det kommer prioritera tävlingen kontra ut och eftersom jag tycker tävlingen är så rolig. Men om du går på eller jag tänkte man vet ju man köra, även om jag skiter i det du ser så går man inte för golf tar tid. Så det vill säga tränar där då. Yeah.
Ah.
vitvitt. Jag tror att den nuddar linjen. Men jag kan inte svära på den. Och jag var där så... Spela om den i så fall. Spela om den eller? Spela om den då. Jag kan inte avgöra, jag kan inte säga att vi vill... Jag hade behövt stått där för att se det exakt. Thank you.
mycket. Rensa skorna, Micke. Skjuta!
här. Emil! Kör vi Jonsson där, ja. Alltså det är kul att man stressar runt. Jag har inte många juniorer.
hände? Det är bra, Jonas. Yeah.
Det kan vi säga. Det är säkert. Men här ska vi lämna.
fint sätt. Men det är nog inte ofta någon har, säger man. Någon har förlorat. Bakåt. Jag skulle bränna på servern. Mm. Den var typ åter rakt upp i luften. Ingen kraft. Thank you.
vi kan inte kommentera det, men för det var mycket här. Kasta, du verkar hända. Vi vet inte. Jag säger kasta.
Vamos a llorar.
glad. Thank you.
sådan härlig dag. Gamla fina Djurgården vann. Men det där är bra. Djurgården vinner aldrig där, man har vunnit på 6 år. Gav upp i förra. Thank you.
in. Thank you.
lite. Yeah.
Yeah.
Inget. Skada lite. Här har vi. Ja!
här. Två, ett. Bara två, ett, kanske.
Det är bara att gå ut på övertäckning.